Hörrni, oktober är ju inte över riktigt ännu och jag har fått förfrågan att spela mer Halloween-spel, så idag ska vi köra Froghat Roblox. Det stavas F-R-O-G-G-E som ni ser här, men det står i beskrivningen att man säger frog och inte froggy eller frogge eller så. Så frog ska vi köra i dagens video. Nu tycker jag att vi sätter igång. Vi har kommit in i spelet. Ni undrar nu säkert, vad 17 är då Frog? Jo, det här är ett överlevnadsspel. Så det är, ja, nu är vi liksom här mitt ute vid ett lykthus. Och vi är alltså överlevare. Så det kommer finnas en groda som springer runt här och ska ta oss helt enkelt. Så jag förstår det. Jag har inte kört det här tidigare. Åh, jag vet inte om ni hörde det där, men jag hörde... Jag hörde ett alarm. Okej, jag tänker att vi klättrar upp här, för vi lär ju vilja... Vänta, är det här? Grodan är under oss! Kolla, den där är grodan! Okej, vi håller oss här uppe. Kan jag gå runt här? Det känns som att jag ska snubbla ner nu. Men kolla, det där var grodan! Jag kollar rakt fram, för det var så att det var folk framför mig. Men tydligen var grodan precis under oss. Alltså, han har huggat till mig typ. Det ser ut som att den typ... Det trillade ner! Den hade typ en yxa, eller va? Åh, jag kan hoppa. Okej, det borde jag ha förstått. Det var liksom... Precis här borta. Frog? Frog, vänta, ska jag hjälpa dig? Hur kan jag hjälpa? Så här. Jag tror vi hjälper den här personen. Så, okej, du är uppe. Så, ja, grodan slår en med sin yxa. Sen så ligger man ner. Kolla, så här har vi grodan. Men man ligger ner och slår sig andra rädda en, så man samarbetar för att överleva. Lite som typ iskull till exempel. Så man blir tagen och så måste man bli rädda för att fortsätta liksom. Nu är vi så här inne i huset här. Finns det... Här har vi en balkong ut. Eller ja, det var bara att ta sitt fönster. Funkar lika bra. De har verkligen fått till ett bra tema här med så här helt svartvitt. Och så är det massa dimma. Alltså det här är ju supertjock dimma. Man ser knappt 100 block framtid. Så det är bra. Och jag vet inte vad grodan håller på med. Den springer typ runt... typ leta människor, men nu verkar jag ändå inte lyckas riktigt. Så vi borde vara säkra. Det borde vara så. Jag måste överleva i 2 minuter till, så det lär vi kunna fixa. Så vi sticker in här i grottan kanske, det låter som en spännande idé. Jag tror inte grottan är här inne, men det är ändå så här passande att smyga ner i de mörka grottorna. Jag hör mitt hjärta dunka. Det är inte ett bra tecken tror jag. Nu ska jag säga upper. Vi går till upper. Grodan bakom oss! Spring! Alltså jag älskar det här! Det är bara en X-groda. Spring efter den. Herregud. Spring. Gör oss här bakom. Bakom skjulet. Här kommer grodan aldrig hitta oss, eller hur? Vi är 100% säkra här, jag lovar. Grodan. Ja, det funkar. Nej! Det var inte 100%. Jag hade fel. Kom på det här. Okej, här är havet. Nej. Spring! Jag vill inte bli till ved för en liten groda idag. Nope. Jag tänker inte hamna i öppna spisen i dess hem. Vart bor den grodan? Jag vet inte. Jag bor säkert i någon damm eller så. 10 sekunder återstår. Grodan står precis under oss nu. Och jag tror att vi kommer se något hända här, eller? Inte? Okej, grodan blir snäll. Nej! Grodan tog en person sista sekunden som vi inte kunde rädda dem. Okej. Men resten klarar sig. Alltså alla vi andra klarar oss. Så där har vi första rundan. Runda 2. Och denna gången får vi lite färg. Kolla. Så varje bana har ett eget tema med liksom färg och allt sådär. Här är lite så här kallare färger. Det är lite blått, lite kallt, det är mörkt och... Det var lite mysigt ändå, för nu är vi inne i en sån här mansion. Men det är också att grodan blir lite läskigare på ett sätt. För jag menar, nu är det inte en gammal svartvit film längre. Utan nu är det mer, nu är det verklighet här. Vi är på besök vid en stor herrgård. Och så kommer mördargrodan kommande, eller hur? Eller? Nej! Den står där borta! Oj. Jag tänker vi måste ut härifrån. Jag tänker att det inte... Okej. Här finns en trappa. Jag såg grodan vid liksom den stora trappan nu och det är bara en massa gångar här omkring. Det är nog en bra idé att vara här inne. Jag tycker att vi sticker ut härifrån. Och här ligger... Jag måste rädda den här personen. Kom igen, rädda dem. Nej! Hjälp! Rädda mig. Kom igen. Ja, tack så mycket. Så. Okej. Grodan.
Det var inte så läskigt ändå. Hallå, vad håller du på med? Du står bara här med din yxa. Och den är också så här hår. Jag tänkte inte på det. Den har baconhår. Vad håller du på? Du kan inte bara hugga ner folk så där. Taskigt. Åh nej. Jag måste rädda dem. Nej. Okej. Jag vet inte om det här kommer se ut med att alla faller ner eller om alla blir räddade. För det verkar som att vi övervinner grodans hugg liksom. För vi är ju så många personer. Så groda kanske måste ge upp här. Jag kanske inte har en chans att rädda någon eller stoppa oss alla. Eller, nu börjar jag springa mycket. Okej, så länge vi räddar alla utan att själv bli tagna. Har man bara tre liv? Nej. Då kanske grodan vinner då. Vi skulle inte varit så kaxiga. Jag sprang bara upp och säger bara, du kan inte ta mig. Okej, ja, det gick inte så bra det här. Man har bara tre liv tydligen, wow. Ja, då har jag förlorat. Bra jobbat till grodan, en applåd. Wow, det tog en vändning. Det är bara 6 sekunder kvar. Bara 3 personer, överlevare, har överlevt. Så resten blev tagna. Alltså, kolla. Grodan fick ju många, många fler den här gången. Wow. De fick A+ i score. Och 220 coins, wow! Okej, vi ska vara lite försiktigare nästa gång. Man ska inte vara så kaxig mot en groda som har en yxa som springer runt efter den om man inte själv har vapen. Okej, jag gillar, alltså det var det jag sa. Varje karta har en egen, eller varje bana har en egen stil. Den här är mycket mer så här mjuk och men lite plastig nästan. Så inte lika, wow, okej. Okej, jag var med här. Jag tänkte inte lika läskig, men okej, det där var obehagligt. Vi föll rakt ner i grodans hem. Det kom ut ur så här ett teströr säkert. Det kanske är så här en labbgroda. Det är därför den springer ut mixor liksom. Vänta, här kan vi gå. Klättra upp här. Så. Vänta, är vi i en cell? Nej, men vi kan inte vara i en cell. Det låter inte som en bra idé. Det är verkligen som ett labb det här. Med massa kolmaskiner och en galen groda helt enkelt. Okej, vi sticker. Vad är det här för något? Man kan sitta där och göra saker. Nej. Jag ska tillbaka in hit. Jag älskar att alla vill efter mig. Så grodan vet exakt vart vi är. Men om vi alla ställer oss här nere. Kom igen. Vi gömmer oss här. Okej. Vi kan hålla ut här nere ifall vi har tur. Men jag har en känsla av att grodan kommer komma förbi. Vänta. Vi kan låtsas vara grodor. Vi låtsas vara grodans kusiner och brorsor och allt sånt där. Kolla. Grodan, vi är också grodor. Nej, det gick inte. Jag måste springa. Nej, låt mig vara grodan. Jag måste rädda mina vänner, men jag kan inte rädda dem när du är här. Grodan är efter mig. Den är hack i häl, eller hugg i häl, rättare sagt. Med sin yxa. Nej. Kan vi måste här inne? In i buren. Det här fick en till person. Jag måste rädda den här personen, men nu grodan efter mig igen. Det här är helt sjukt. Kolla, jag ska rädda dig. Det här är typ en monster. Kolla, det är som en gorilla. Kan vi, jag kommer inte in under, men jag tror vi räddar den. Så, rädda personen, så. Och så sticker vi härifrån. Ut ur det här monsterrummet. Kolla. Gulligt monster. Men där vet du vad, jag hoppar in i ventilationen igen. Kolla, så. Vi sticker. Upp här. Så, nej jag kommer inte ens upp. Så. Det är väldigt trångt här inne. Jag hoppas att alla klarar sig. Så, vart är vi nu? Det här är gymmet, okej, okay. Operationsrum. Jag vet inte, det här är typ, det är som ett sjukhus och labb och allt på en gång. Det är också en restaurang här. Det är världens skummaste ställe. Det är allt jag kan säga, det är det jag kan påstå egentligen. Här är liksom fler celler, okej, okay. Det måste vara något sorts labb helt enkelt som har ett fängelse i sig och mat för alla som jobbar här. Det är förmodligen bara ett labb. Här måste vi rädda någon. Kom igen, vi ska få upp dig. Så. Vart är grodan nu då? Det är en lasgroda. Då kallar klassar den här gången, så jag tror att vi kommer vinna, för det är 15 sekunder kvar. Och det verkar inte så att grodan egentligen har lyckats få någon. Det känns bra. Det är lite synd dock att grodan liksom i sista sekund kan hugga någon och då förlorar den personen. Men vi gör så gott vi kan liksom. Jag tänker att vi gör oss här inne. Så. Ja! Vi klarade det! Och då får vi 10 coins, vi har 100 liv, vi överlevde, vi är grymma!
Fråga mot alla svar. Ja, det, men jag tänker väl att vi avslutar dagens video här av Frog på Roblox. Det här var ett väldigt speciellt spel. Väldigt, väldigt intressant. Jag lämnar länken i beskrivningen som vanligt, så vill ni se mer av det här eller spela det själva, då finns det alltid tillgång till det där. Och så kan ni lämna en like på videon om ni tyckte att det var kul. Hörrni, har ni redan gjort det så får ni också jättegärna ta och prenumerera på kanalen och slå ringklockan så missar ni inte några av mina framtida videos. Ta hand om er nu och låt inte några mördargrodor ta fatt i er. Så hörs vi imorgon i nästa video. Hello! Woo!